Oh, oh là, mon gars. Ah, mais qu'il y a un fan, lui, là. Ouais. Brie, faut que ça m'en va. Putain. Oh, on est là-bas. On a qu'on doit y aller. Pas qu'à faire, moi. Jag vet inte om några är packet. Är de vid dig? Ja, det då. Grönt. Försöka få in dem. Nej, jag dog. Försöka rolla. Försöka få dem närmare. Åh, det är så mycket såna. Jag dog igen. Mycket range. Men vad fan som står. Jag ser dem där. Jag har en guld jag får mig igen. Och då? Så då. The black turn bed. Bra som bläcker den där. Kom Grim! Oj! Då så. Vad är Grim? Han är bättre med. Ja, tror jag lade. Japp. Men då kan vi ju köra. Jag ska dra mig efter denna. Men Nicky levlar upp en till vd. Jävla noob. Kan du vara vd? Du kan vara vd. Ska du se. Det är två pack nu jag tänker på det. En av dem pack. Det här. Ja, får inte med alla, de är så där stora. Aj. Ja, jag tar upp det. Det är det. Det roliga med Witch är att de det. Som rollar bra är ju liksom oftast... Det är kaos. Vitellet är bara eller... Det var ju en blyg. Jag vet inte, får vi ingen aning på detta så får man stänga den. Ja, nu stack den guldig där så jag sticker tillbaka. Ja, hela det packet själv. Utan en guldig, han vet inte vad han är. Han är här. Jag har alla hans minions. Kan du tappa några av dem? Här är de två andra. Ja, de här är döda nu. Måste trycka på den. Ska vi se hur ser det ut hos dig, Martin? Ja, hur länge som helst ska jag döda där. 638% kritiskt där. Tack för det. 738 med din... Ja, just det. 738 kritiskt där. Yeah. Hur är det fan möjligt? Witching hour new vision. Aha. Ah, ja. Ja. Borde ju vara uppe om jag byt låg, då borde ju vara uppe ännu mer. Ja, men det var det med... Ja, jag tänkte att med... din sån här... Sätt till höger så går det. Du har något som bostar kvittet med han. Jo, hallå, men ni har ju inte ännu. Nej. 638 får räcka. Ja, det vart det. Ja, jag är för lite. Nej. Bara såna här vidriga... eldbollar, gubben. Det är synd, för det är inget större fel på densiteten alltså. Nej. Ja, de blir så jävla farliga. Påfa är det riktigt jobbigt, för du får ta alla med denna själv. Mm.
Du kan ta den där. Jävlar. Nej, vänta lite. Jag dog. Det är, aha, för 20 tar du den så. Väldigt hårt. YOLO Charge. Electro. Ja, men charge in ett reflektor. Det kommer komma ett pack där framme. Mm, jag vet. Boom. Jag känner jag igen. Reflektor dem också. Ja, precis, YOLO Electro. Nej. Thunderstorm. Desecrator. Nej, det får man inte göra, det gör ont i ögat. Tack där effekten är på. Det är en där borta. Det borde jag bara kanske. Det är helt absurda mängder. Eller det blir det inte, jag har inget problem så det var. Nu är de fearade eller vad? Det finns ett powerpile om du vill smuta för lite. Det är en del glober faktiskt. Här är döden nu då. Ja, de... Tänder puckar ut så vi måste dra på Japan. Jag kukar lite så vi in. Ner. Eller rakt så. Rakt fram. Jag går upp här. Ja. Snurrar ner ett truck inte, utan ljud. Inte. Bara boom. Ja, det var lite, slarvigt av mig kan man säga. Ja men! Jävlar vilken man behöver gå med två pack. Och power är kvar. Och jag är död. Nej. Det kom 1000 sådana bollar. Två pack också. Mm. Ja, han är ju ganska rätt som mest tiden. Ja. Den hade varit riktigt god den högen om... om vi inte hade kommit range gubbare. Fan också, vi hade krossat den här tiden om inte du hade dött så många gånger. Mm. Jävla piss. Det är de Wild Templars och sådär. Ja, på den. Jag hade fått hur bra tid som helst. Den här riften var riktigt bra där för TT. Mm. Det har ju lett 54 i oss i alla fall, det är ju inget snack eller så. Ja. Så jag klättrar en hel del. Det är ju alltså... Det ligger ju ändå bra till i tid. Känning alltså. Ja. Eller inte dåligt eller? Nej inte, men jag tänker bara på stället. Ja, har du 30 sekunder nu nästa död va? Jag tror det. 25 minuter. Det har varit jävligt fint med den här högen och det har smält allt det här skiten samtidigt. Mm, det var ännu mer än några fick du innan där. Ja, men det fylls på det. Mm. Ja, kolla vad grymt det här hade varit. Ja. Det hade varit för bra tror jag om det inte var de range mobsen nu. Mm. Hade ju för fan. Ja. Det var min loot. Min loot. Ja, eller? Jag såg ju. Det är skrämmigt. Dra dig där. Det var ni. Ja. Det är så mycket lutsa också ska dalla i dem. Hoppskorna. Det är ju tussat. Jag fick en kyr i det här själv. Jag har redan fått den. Ja, så blev jag inbollad. Jag har den. Den är 8 sidor på. Ja, 2 på. Reflekt, reflekt. Ja, det var den. Den är av. De är inne i högen här lite. Jag lägger i den bara. Ett av vapen jag fick. Du
vågar inte stå där, det kanske är så kanske. Tre lutts också har fått den här gamblingen. Och ett par bojangler. Liggande. Och nice glover. Ännu mer glover. Jag har kanske haft dem här BB. Bra. Och berbaja också. Oh. Ja, han jäklar. Ja, det blir väldigt snart. Ja. Inte upp också. Det är blight där. Det är lite bra. Aha. Han behöver dig levande. Ja, jag är gul. Ja, det var fan inte varit en rolig rift för dig denna alltså. Så den T6 eller? Just ja. Ja, får hålla med dig där grabbar i sikt och så snurrar i byn. I must wait longer. Nej, helvete. Jag kan kanske köra med den sista. Ja, bra. Ja, du har inga reprapps på det. Jo, men jag kan offra mig på T6. Så it's okay. Slipper nälla på att swappa med det. Jag har inga direkta Fury issues i den här bilden. Jag kör ju Lightning nu, så då får jag Fury från samma Warwind. Which is kind of nice. Nu var det någon smart jävel att spilla på just den här. Vem var det? It wasn't me. I'm helping. Bra, Johan.